En gång ska jag nog kunna glömma det. En gång ska jag nog inte komma ihåg riddar Kato mer. Jag ska glömma hans förfärliga ansikte och hans förfärliga ögon och hans förfärliga klo av järn. Jag längtar efter den dagen när jag inte ska minnas honom mer. Då ska jag glömma hans förfärliga rum också. Han hade ett rum i sin borg och luften var tjock av ondska där. För det var det rum där riddar Kato satt natt och dag och tänkte ut ont. Natt och dag satt han där och tänkte ut ont. Och luften var så full av ont att man inte kunde andas i hans rum. Och det onda flöt ut i strömmar därifrån och dödade allt som var vackert och levande där utanför och frätte bort alla gröna blad och alla blommor och allt lent gräs och la sig som en ond slöja för solen så att det aldrig var riktig dag utan bara natt och något annat som var nästan natt. Det var inte underligt att fönstret i hans rum lyste som ett ont öga ut över döda sjöns vatten. Det var riddar Katos ondska som lyste genom fönstret när han satt i sitt rum och tänkte ut ont. Natt och dag satt han där och tänkte ut ont. Det var till det rummet jag blev förd. Riddar Kato fångade mig när jag behövde båda mina händer för att hålla mig fast och inte kunna använda mitt svärd. Och sedan kastade sig hans svarta spejare över mig och förde mig till hans rum. Där stod redan Jum-Jum. Han var så blek och såg så ledsen ut och han viskade när han fick se mig. Åh Mio, nu är allt förbi. Riddar Kato kom in och vi såg honom i all hans förfärlighet. Vi stod inför hans förfärliga ansikte. Han var tyst och bara såg på oss och hans ondska rann över oss som en kall flod och hans ondska kröp över oss som en brännande eld. Den kröp i våra ansikten och våra händer och sved i våra ögon och följde med luften ner i våra lungor när vi försökte andas. Jag kände att det gick vågor av hans ondska genom mig och jag blev så trött och skulle nog inte ha kunnat lyfta mitt svärd om jag försökte aldrig så mycket. Spejarna räckte riddar Kato mitt svärd och han tittade på det och ryckte till när han såg det. Ett farligare svärd såg jag aldrig i min borg, sa han till spejarna som stod på vakt omkring honom. Han gick fram och ställde sig vid fönstret och stod där och vägde svärdet i handen. Vad ska jag göra med detta svärd, sa riddar Kato. De goda och oskyldiga dödar man inte med sådana svärd. Vad ska jag då göra med det? Han såg på mig med sina förfärliga ormögon och han såg hur mycket jag längtade efter mitt svärd. Jag sänker svärdet i döda sjön, sa riddar Kato. Jag sänker det på det djupaste stället i döda sjön. För ett farligare svärd såg jag aldrig någonsin i min borg. Han lyfte svärdet och slungade det ut genom fönstret. Jag såg hur det singlade genom luften och jag var så förtvivlad. I tusen och tusen år hade svärdsmidaren smitt på ett svärd som kunde skära genom sten. I tusen och tusen år hade man väntat och hoppats att jag skulle besegra riddar Kato. Och nu kastade han mitt svärd i döda sjön. Jag skulle aldrig se det mer och allt var förbi.